står lite mer här åt, så ser bröllopsgästerna lite mer. Ser de? Du ser. Ja, det. Varmt välkomna hit till bröllop idag på ett väldigt ovanligt ställe, tror jag. Wales Coffee i Uppsala. Välkomna bröllopsgästerna, vittnena och framförallt vill jag ju hälsa er två välkomna till ett bröllop här idag. Ni vill gifta er med varandra. Äktenskapet bygger på kärlek, uppriktighet och tillit. När ni gifter er idag så lovar ni att alltid respektera och stötta varandra i livets alla skeden. När ni ingår äktenskap så lovar ni också att alltid finnas till för varandra och dela både glädje och sorg med varandra. Och Natasha Gustafsson, ni har bestämt att ni vill leva tillsammans som man och hustru. Så nu börjar jag och frågar dig, Sebastian, om du vill ta Natasha till din hustru och lova att älska henne i både nöd och i lust. Ja. Och så frågar jag dig, Natasha, om du vill ta Sebastian till din man och lova att älska honom i både nöd och i lust. Mm. Och sen ska vi byta ring. Härligt, lyckligt och fint. Så stort och varmt grattis till dig och lycka till. Och stort och varmt lycka till dig, Sebastian. Och det står att ni två har gift er här idag. Det står inte att det var på Wayne's Café, utan det står att det var i Uppsala. Mm. Men vi vet ju att det var. Ja. Ja.